Det är totalt 4 säsonger innan man då åkte ur 2020. Och ingen offside-flagga uppe på Alexander Isak. Isak, när friläge, Alexander Isak. Och där kommer 1-0 till Real Sociedad. Alex Isak. Ja, det är väl hans första bolltouch i matchen. Mer eller mindre som han slår till. Han blev helt ensam där. Och gör ju inga som helst misstag när han läckert och kyligt lyfter bollen över Ivan Villar och skickar upp Real Sociedad i ledning. Som sagt, ingen offside-flagga uppe. Helt ensam blir han. Och avslutet är ju läckert. Den svenska anfallaren, hans första mål i Copa del Rey den här säsongen. Därmed ett faktum. Såklart ett viktigt